Men du har en ny bok också, Paolo, som vi ska diskutera lite. Ja, jag har kommit ut med en ny bok som heter Paolos träningsbibel, och då folk kan lägga ner och skriva hem träningsböcker efter det. Det här är den ultimata. Det är 270 övningar, 39 pass, 15 minuters pass som man kan göra hemma. Mm. Allt från absolut nybörjare till superavancerade pass. Ja. Okej, okay, så man behöver inte gå till gym längre, menar du på? Utan nej, man kan gå till gym, men jag tycker att grunden för all träning ska egentligen vara alltså utan vikter. Ja, den egna kroppen. Ja. Alltså för kroppen är mycket komplicerad sak. Att spänna fast i maskin och träna muskler uppåt gången, det gör att den blir stor. Mm. Men den blir ju totalt ofunktionell, för kroppens muskler är kopplade till varandra genom senfästen. Och så ännu värre, de sitter i muskeltåg och liksom fästa genom bindväven. De är ganska långa. De kan fästa liksom vid armen och så ända ner till benen och så vidare. Vi ser att fästa runt hela liksom som börjar ögonbryn och slutar ner vid tårna. Va? Mm. Så allt är kopplat till varandra, och så man måste jobba med kroppen för att bygga en funktionell kropp. Ja, och det är ju väldigt modernt också med att jobba med den typen av träning. Ja, men jag skrev en bok för 8 år sedan. Den ligger fortfarande kvar på topp 10-listan över träningsböcker som heter 15 minuter om dagen med Paolo Roberto. Så är det uppföljande, mer omfattande, mer övningar och framförallt mer pass. Så man kan säga att du var lite före det här med crossfit och så vidare. Ja, att, långt före. Ja, det var det. Ja. Mm. Och det är bilder med i boken också. Det är bilder med i boken. Ja, du visar ett klipp på din telefon här, ja, när du gör någonting du kallar för flygande italienare. Ja, man hoppar upp och klappar ihop händerna bakom ryggen, och fötterna lyfter också från marken, och så klappar man ihop dem. Alltså, det är som en armhävning, fast du skuttar ifrån. Hela kroppen ligger rakt lång i luften. Du klappar ihop benen och händerna samtidigt. Bakom ryggen. Ja, just det. Ja, får vi lägga upp en sån på Facebook här eller så? Absolut, sen? Absolut. Vi får se. Ja, vad spännande. Men signerar du böcker då? Eller har jag signerar. Klockan 13 imorgon är jag i Bonniers monterscen, och 17.00 är jag på hälsoscenen. Då pratar jag om böckerna och pratar lite om hur man ska träna och motivation och hur kroppen är uppbyggd och varför man ska göra vissa övningar och sånt där. Mm, mm. Vilken är din favoritövning? Nej, men det kan man inte riktigt ta. Jag gillar ju de här där man hoppar upp och klappar, för det är lite roligt att skryta med. Men rent generellt, om man är en ganska ödmjuk person. Ja, det har jag hela tiden. Jag brukar säga, om jag vore ödmjuk så vore jag perfekt, och perfekta människor är jävligt irriterande. Men det är en sån här flärg. Men ofta är övningar som jag gillar är när man liksom sätter ihop kroppens muskulatur, när man använder så många muskler som möjligt, och gärna olika vridmoment liksom, som gör att man, för att just det, mycket av liksom kroppens styrka om man ska idrotta, det sitter ju runt bålpartiet. Mm. Så en övning där man till exempel i armhävningar vrider runt kroppen, vrider foten under och sånt där, sådana övningar tycker jag är fantastiska.